minuter kvar till start. Galopp innan bilen släppte hade vi för ett Ekets Patrik, en bit ut i banan. 5 Carbo Cake, 8 Poison Composite. Där i andra spår 3 Quicksilver, invändigt 2 Ludvig Palema. Där i andra spår 6 Nova Race. Men ledningen den har 5 Carbo Cake. Som andra 8 Poison Composite, paret bakom. Diskvalificerad nummer 1 Ekets Patrik, Emily Knutsson. Med 5 Carbo Cake i ledningen kommer vi upp till 500 meters passeringen, ett halvvarv på 1:13,2. Vi har där i andra spår 8 Poison Composite, invändigt 2 Ludvig Palema, som 2 i andra spår 3 Quicksilver. Tredje inner 6 Nova Race. Sedan har vi på innerspår 10 Blue Canyon. Tredje ytter 4 Rock Me har i sin rygg, 7 Go On Pale. Avslutar det hela gör 9 The First Time. Upp till varvning då Maja Lerikorpi, 5 Carbo Cake har travat kilometern på 1:14,8. Alldeles strax ut på slutrundan har 8 Poison Composite på utsidan, invändigt 2 Ludvig Palema. En bit ner i andra spår har vi 3 Quicksilver, 4 Rock Me med där på innerspår, 6 Nova Race. Som i sin tur följs av 10 Blue Canyon, avslutar gör 7 Go On Pale, 9 The First Time. Vi har dem ute på långsidan, halva längdens ledning för 5 Carbo Cake. Där i andra spår 8 Poison Composite. På frammarsch en bit ut i banan 4 Rock Me. 8 Poison Composite med övertag här med 500 meter till mål. 8 Poison Composite i ledningen har 4 Rock Me på utsidan. De här är i mitten av slutsvängen, 8 Poison Composite med 4 Rock Me på utsidan. Strax har vi dem vid upploppets början, invändigt 8 Poison Composite. Litet övertag i andra spår för 4 Rock Me. Då är det galopp för 8 Poison Composite. 4 Rock Me har lämnat de andra en bit bakom. Vi ser som andra 3 Quicksilver, 6 Nova Race som tredje. Men när vi närmar oss mållinjen så har vi 4 Rock Me. Diskvalificerad nummer 8 Poison Composite, Åsa Svensson.